fjolårsmästarna Björklöven från Umeå. Färjestad i rött befinner sig i ledning med 2-1 i matchvinster. Och en seger till för Färjestadslaget betyder att de tar sitt tredje SM-tecken. Färjestad vann 81 och 86 och har alltså chansen att vinna igen här 88. Björklöven alltså mästare i fjol. Det är många så kallade experter, många förståsigpåare, som tror att det här är vikt för Karlstadlaget Färjestad. Men hockey är ju inte alltid logiskt, Anders Palmström. Ja, många gånger väldigt ologiskt, och Björklöven har ett litet drömläge. Jag hörde en intervju med Rolf Jäger på vägen hit i bilen, och då, vad är det som talar för Björklöven? Att ingen tror på oss. Det brukar vara bra för svenska idrott, men att få slå i underläge. Så kan det ofta vara i ishockey, där vilja betyder oerhört mycket. Jag tror ju säkert att de här killarna i Björklöven vill visa att de kan. Göte Välitalo samlar sina spelare runt omkring sig för den sedvanliga pep-talk-ceremonin. Och det gör Pekka Lindmark också med sina Färjestadspelare på andra sidan. Jag kan också tänka mig att Färjestadspelarna känner ett visst tryck, för de blir imatade och itutade hur lätt de ska greja det här nu, att de ska få ta sitt SM-guld på hemmaplan och allt sånt här, och då är det inte så lätt att gå ut och spela ishockey. Tre matcher har vi alltså avverkat. Björklöven vann den första med 6-5 efter sudden death. Peter Andersson gjorde det målet hemma i Umeå. Färjestad slog Björklöven i den andra matchen med 6-2 här i Karlstad. Och i den tredje i förrgår så vann Färjestad i Umeå med 3-0. Det som gör att Färjestad har skaffat sig möjligheten att avgöra på hemmaplan. Färjestad har ju varit något av 80-talets lag. Elitserien har spelats i 13 säsonger, men här Färjestad har varit 10 gånger i slutspel, 7 gånger i final, och alltså som jag sa tidigare tagit 2 SM-tecken, 81 och 86. Några stycken av de här spelarna har varit med båda tillfällena som Färjestad har tagit SM-tecken. Det är en klubb med en oerhört fin kontinuitet som aldrig har några omvälvande förnyelser, utan plockar in spelare då och då, kompletterar laget och håller det på en hög nivå hela tiden. Ja, pappa Kjell Glennet styr och ställer i den här klubben, och det har gjort mycket, mycket bra. Sen är det framförallt olöst, om man ska berömma som är den som svarar för de här tillskotten med nya spelare. Man tar dem i väldigt unga år också. Då ska vi ha en nationalsång som enligt uppgift ska sjungas av Erland Hagegård. I laguppställningarna i bild. Vi börjar med hemmalaget Färjestad. Nummer 15, Peter Pekka Lindmark, står naturligtvis i mål. I första femman backar nummer 10, Roger Johansson, och 8, Leif Karlsson. Och i forwardslinjen 13, Erkelaine, 9, Thomas Rundqvist och 12, Jan Ingman, precis som tidigare. Andra femman, nummer 21, Håkan Nordin. 5, Peter Andersson, forwards. Nummer 23, Mikael Holmberg. 14, Stefan Persson. Och 11, Staffan Lund, också där, precis som tidigare. Men i den tredje formationen fattas backarna. Färjestad spelar alltså bara med 4 backar ikväll. Forwards då istället. 28 Lars Karlsson, 4 Harald Lyckner, 18 Claes Henrik Silver. Och så kör matchen igång.
Under tiden som vi tittar på Björklövens laguppställning, 30 Göte Välitalo, 19 Peter Andersson och 6 Åge Ellingsen är backar, 22 Peter Edström, 13 Hans Edlund och 26 Johan Törnqvist är forwards. Andra femman, 23 Roger Hägglund, 5 Lars Karlsson. Och så anfaller då Färjestad och Göte Välitalo får göra en räddning, lägger beslag på pucken. 10 Matti Pauna, 12 Mikael Andersson och 20 Erik Kristiansen, norrmannen. Tredje femman för Björklöven, 2 Torbjörn Andersson, 7 Patrik Höglund. Bland backar och forwards, nummer 15 Ulf Andersson, 21 Marcus Åkerblom och 29 Per Edlund. Björklöven spelar alltså med ett komplett lag, har 6 backar men har placerat om en del i kedjan. Man har flyttat bort Johan Törnqvist från Micke Andersson och Erik Kristiansen och satt in Matti Pauna med Micke Andersson istället. Det är för att vaska om lite, han måste göra något när man har sån trög match som man hade senast. Leif Karlsson i skottposition, väldigt tal och får arbeta igen. Det är fortfarande första formationen inne på isen efter 30 sekunders spel. Torbjörn Andersson i skottläge. Oerhört viktigt. Kanske viktigare än någonsin vilket av lagen som får det första målet. Man brukar ju alltid tala om viktigt första mål. Men i den här matchen. Här matchar i första bytet, här känner domaren Ola Nassén från Nortelka där. Matchar sin tredje kedja väldigt tidigt i Björklöven. Det är möjligt att de försöker matcha bort Färjestads första och andra femma. För Thomas Rönnqvist och Stefan Persson nummer 14, de två kedjorna är de som ska göra det framåt. Och så har vi Harald Lyck med kedja som är en defensiv. Kedja har jag lyckats med Lasse Karlsson och Fredrik Silvia. Jag tror säkert att man försöker matcha en lösning för att komma åt den här defensiva femman. Peter Andersson försökte en lång puck fram till Mikael Holmberg. Stefan Persson. Mikael Holmberg. Björklöven lyfter ut pucken. Ner i Färjestads försvarsen samtidigt som Björklöven spelarna bytte där. Fick inte passningen framför ett adress av Blåstoxa. Färjestads backar, de här fyra som vi ser nu, de har spelat tillsammans med nummer 7 Mattias Andersson. Han gick sönder förra matchen. Mats Lust var med lite grann i en av matcherna. Hammer kommer att hamna på jobbet att spela alltså på fyra backar. Det blir alltid lite lättare att byta ner till från fem eller sex backar till fyra. Det blir tungt om man får utvisningar till exempel på någon av de här fyra backarna. Då har man ju bara tre att gå runt med. Nu är Björklöven inne med den kedjan som leds av Mikael Andersson. Som alltså är center i den. Men har en annan center i sin avsikt, nämligen Matti Pauna. Det är Jäger, Rolf Jäger, tränaren i Björklöven för att få bättre fart på just Pauna. Leif Karlsson, Färjestadbacken. Lars Karlsson skjuter och så är jätteläge för Mikael Andersson. Oj, oj, oj. Han skulle lyfta in den men bäcken fick inte upp den. Där hade Björklöven en fantastiskt fin möjlighet att se till att få det första målet. Erki Laine och Thomas Rönnqvist skjuter och Välitalo är där. Det ska ju vara mål när Micke Andersson har helt öppen kasse. Pekka räddare gör naturligtvis en fantastisk räddning men samtidigt ska Micke Andersson göra mål i ett sånt fritt läge. Man får ju inte bättre chans i ishockey. Det skulle vara om Pekka hade stått uppe vid mittlinjen då någonstans. Men han blev så perplex där så att han inte riktigt förstod hur fri han var. Och hur. Han var ju två stycken Björklöven spelare framför mål. Förutom Micke tror jag att Matti Pauna var där. Så var det ju en väldigt bra chans som Thomas Rönnqvist fick här på passning från Erki Laine nummer 13. Båda chanserna är historia nu. När matchen fortsätter och står 0-0. Hans Edlund. Pekka Lind.
som lämnar ut den till Peter Andersson. Ingman. Det är Rundqvist kedja inne för Färjestad. Det är Rundqvist som har pucken. Titta Nordin. Misförstånd. Peter Edström skjuter och Pekka Lindmark får agera igen. Sett en hel del små missförstånd, felpassningar. Det kan vara så att det är en hel del nervositet i början. Leif Karlsson. Bra gjort av honom. Håller pucken, täcker den bra. Stefan Persson och Leif Karlsson igen. Ligger en klubba på isen. Karlsson runt kassen och där finns Leine framför. Där finns Stefan Nordin, men Karlsson skjuter själv. Stefan Nordin och Staffan Lund. Så kan väl då Björklöven till slut få ut pucken ur zonen. Han har varit inne i Björklövens zon ganska många sekunder nu. Jörgen Andersson är det som står ut den. Tore Johansson slår in den igen. Peter Andersson som har gjort glänsande insatser hittills i slutspelet, kanske framförallt i finalen. Mikael Holmberg trampar runt Patrik Höglund. För en utvisning på nummer 7, Patrik Höglund, för att höll undan. Han med armen för att stoppa Mikael Holmberg. 2 minuter alltså för Björklövens nummer 7, Patrik Höglund, när vi har spelat 4 minuter och 38 sekunder. Här ser vi hur Patrik Höglund håller ut armen. Han hinner inte med, han slutar åka skridskor. Hade han trampat med hade han kanske klarat av det. Micke Holmberg är mycket stark, nummer 23, en stark spelare, och han är framförallt bra på sin hemmaring. De säger väl ibland att han är hemma, viktig av en hemmaspelare. Jag tycker att han blir bättre över hela banan även om han spelar på bortaplan. Så ska vi då få se powerplay av den här formationen med Thomas Rönnqvist som spelledare, och den är bra, effektiv och brukar kunna ordna till ett tryck nere i försvarszonen hos motståndarlaget. På backsidan har vi då Leif Karlsson och Roger Johansson. Rönnqvist, Leino och Ingman. Och Björklöven har Pauna och Micke Andersson. Lasse Karlsson och Början Hägglund. Hägglund också, ja. Och Lasse Karlsson. Och väl i taget som jag har börjat bra. Leif Karlsson. Göte väl i talo. Notar den pucken. Den flyger ut över sargkanten. Nedsläppt utanför Björklövens försvarszon. Leif Karlsson över till Roger Johansson. Har Pauna att tampas med. Tappar pucken då. Rundqvist stark. Karlsson igen. Ingman som nästan inte ser pucken när den kommer bakom honom. In i centrum till Rönnqvist som blir lite överraskad där. Halva utvisningstiden snart gången när Ingman tar sig in i zon. Roger Johansson. Leine. Och Leif Karlsson som har ett bra skott och skjuter också. Täcks av Lasse Karlsson. Björklövenbacken som haltar ut mot båset. Fick den där pucken lite olyckligt på smalbenet. Peter Andersson lyfter in. Och Lund är där och tar ingen offside, ingen icing. Nordin över till Holmberg som skjuter. Och så är
Lund där och styr och så lyfter han in i bäcken då Färjestad tar ledningen. Ja, en bra aktion av Färjestad. De spelade bra i powerplay när de väl kom in i anfallszon. Peter Andersson styrde vände över spelet till andra kanten. Då spelar man en fräck diagonalpuck till nummer 23, Micke Holmberg. Och skottet blir lite irriterad här, Göte, av Staffan Lund som själv kan slå in en backhand. Den är väldigt vågig. Det är tufft den här passningen som slås igenom hela spelet. Hela boxen, och den var inte riktigt i ordning heller, Björklövens box. Och den ska inte få hitta fram så lätt över hela banan. Och det var precis det här som inte fick hända, sa Björklövens tränare Rolf Jäger när jag talade med honom strax innan match. Därför att då var han rädd för att det skulle bli samma matchbild som det blev uppe i Umeå när Färjestad spelade på resultat. Då får man väl hitta på någonting, framförallt att ta fram en väldigt mycket aggressivitet. Försöka attackera och jobba hårt på Färjestads backar. Det är trots allt bara fyra stycken, inte låta dem få dirigera spelet. Långpuck ämnad för Pauna. Pass upp av Lasse Karlsson i Färjestad. Lasse Karlsson nummer 28 i forward i Färjestad. Nummer 5 Lasse Karlsson i back i Björklund. Här är Mikael Andersson. Offside. Micke Andersson. Pauna. Offside. Där har ni just nummer 5 backen, Lasse Karlsson, landslagsbacken i Björklöven. Den andra Karlsson, nummer 28 i Färjestad, som tycks ha gjort sig illa, får en behandling där av tränare och massörer och läkare, vad det nu kan vara. Det verkar vara något med knät. Ingman Rundqvist ska jag säga, i teckning Johan Törnqvist faktiskt för Björklöven. Eldingsen, norrmannen, forcerar in pucken. Där är Leif Karlsson och hämtar. Eldingsen igen. Roger Johansson till Leffe Karlsson och två backarna i Färjestad. Och så är det offside på det hållet. Naturligtvis fyra bra backar. Nummer 10 Roger Johansson, 8 Leif Karlsson, 21 Håkan Nordin och 5 Peter Andersson i Färjestad. Men frågan är om de orkar hålla en hel match. Om Björklöven börjar åka skridskor och sätter fart på spelet. Ja, det är ju backarna man måste försöka sätta press på i Färjestad. För det som jag tjatar lite om här, att fyra stycken blir, kan bli jobbigt och kanske stressa dem till att hamna i lägen där de kanske åker ut och man får belasta dem ännu hårdare, de som är kvar. Framförallt man måste ju plocka fram väldigt mycket hjärta och vinna mer närkamper. Björn Andersson. Holmberg får hjälp av Staffan Lund, målskytten. Bra passning in till Stefan Persson. Och där är Peter Andersson. Men han tas ju väl om hand av Björklövens spelare. Björn Andersson som ofta som back är väldigt offensiv. Eglund och Andersson i samarbete. Passning till Per Edlund. Staffan Lund. Staffan Lund skäl den pucken. Hakas upp. Publiken delar av den åtminstone. Vill se domaren. Den rätta domaren att inte visa ut. Ta handen till utvisning. Rätt gjort tycker Anders Palmström.
Attipauna och Kristiansson i samarbete. Björklöven anfallet. Det är Pauna som har puck. Micke Andersson. Magnus Gustafsson för Färjestad. Här utvisar det på Lasse Karlsson för Hakning. Jag tycker inte om den här heller, för det var en ren närkamp. Och jag ska väl kanske inte gnälla på domar, men den var lite dum att ta den här, tycker jag. Här ser vi den situationen där Magnus Gustafsson och Lasse Karlsson fightar. Så det är, tycker jag, mycket hårt att ta ut Lasse Karlsson för det där. Det var en kamp om pucken. Och det blir tungt för Björklöven som alltså åker på sin andra 2 minuters utvisning. I den förra passade alltså Färjestad på att ta ledningen. Färjestad har ett starkt powerplay och det beror mycket på att man har backar som kan styra spelet. Peter Andersson, ena backparet, Leffe Karlsson som både är bra på att våga hålla pucken. Så sista man med blålinjen har ett mycket, mycket bra skott. Och så har de Ingman och Rundqvist som spelfördelare där fram. Och Laine som brukar göra mål. Inte har gjort några i finalen ännu. Det är ovanligt. Eller har han gjort något? Ja, han gjorde efter första matchen med 5-4 målet när han tog in en tom kassa. Det är alldeles riktigt. Thomas Rundqvist. Ingman. Rundqvist. Peter Andersson skjuter inte, spelar Line istället. Och han är inte sen att skjuta. Göte Välitalo från Kiruna, liksom Peter Lindmark på andra sidan. Det är utan tvekan så att Göte Välitalo är den av de två som har fått jobba hårdast hittills. Jag tycker nog att Göte Välitalo har gjort minst lika bra matcher i den här finalserien som Pekka Lindmark. Men det är Färjestad som har vunnit flest gånger. Små marginaler. Pekka är lite starkare i spelet. Runt kassen använder klubban mycket och är säker. Han har väl till och med någon målgivande passning. Men detta har varit mycket bra. Kontringsläge för Johan Törnqvist. Är snabb. Som skjuter bra. Håkan Nordin. Lyfter in den där pucken. Den är för lång. Den går väl till Leising, ja. Leising. Efter den halva första period. Så är det 1-0 till Färjestad mot Björklöven. Färjestad som har 5 utspelare på banan just nu. Men ännu har vi inte sett något utpräglat powerplay-spel. Vi har alltså just nu nedsläpp ner hos Pekka Lindmark. Och Törnqvist, Johan är fortfarande inne för Björklöven. Sammans med Ulf Andersson så har vi Hägglund och Peter Andersson på backplats. Det är Törnqvist som tar pucken. Går tillbaka den. Det är just Pekka ute utanför sin kasse. Det är så bra. Också. Peter Andersson. Nordin, svårigheter att få kontroll på pucken. Persson till Nordin igen. Peter Andersson i skottposition. Får tillbaka och det var mycket bra. Och just sista skottet där för Peter Andersson som inte klaffade. Fin kombination annars. Mikael Holmberg är alldeles fri på andra sidan, men han får inte pucken. Där får han den. Så är Björklöven fullt lag igen. Samtidigt som Staffan Lund och Stefan Persson
prövar Välutalo ordentligt. Törnqvist i ballettåkning, så rivs han om kull och så är det utvisning på Roger Johansson i Färjestad. Ja, mycket bra att tacka Johan Törnqvist, och de hade inte mycket att välja på där Färjestadspelaren att fälla honom. Han var ju för sig lite grann på fall innan, och då kommer Roger Johansson och trycker ner honom, så det var väl inte mycket. Om man hade dömt så pass hårt tidigare domar så får han nog ligga kvar vid det, annars förvirrar han spelarna. Här hade ju Färjestad ett par riktigt bra chanser i powerplayet, och den kedjan med Stefan Persson nummer 14, Micke Holmberg 23 och 11 Staffan Lund har börjat väldigt pick den här matchen. De hade lite sek tycker jag, det är uppe i Umeå förra, men då verkar de starka igen. Staffan Lund har väl i och för sig varit rapp i skridskåpning hela tiden. Peter Andersson belastades väldigt hårt i Björklöven att han spelade hela den här 2 minuters utvisningen som var. Det är viktigt. Björklöven måste en sån här match när det gäller vinna eller försvinna använda de bästa spelarna väldigt mycket. Jag tror de bara mår bra av det. Nu ska vi se hur Färjestad klarar den här situationen med att försvara sig i nummer ett underläge. Boxplay kallas det också på hockeyspel. Det har Färjestad lyckats oerhört bra med i den här finalserien. Inte släppt in något enda mål under alla utvisningsminuter i finalspelet. Så det kommer nu. Lasse Karlsson prövar skott. Och det är åtskilliga minuter alltså som Färjestad har med hjälp av bra boxplay och med hjälp av en bra målvakt hållit nolla. På det där viset. Edström får pucken. Hägglund. Framför kassen finns Hans Edlund. Micke Andersson. Och Peter Andersson får pucken ganska lättvindigt. Mer än halva tiden, mer än halva utvisningstiden för Roger Johansson har runnit iväg. Slarvlig passning där. Micke Andersson chansen igen. Roger Hägglund är det. Som är fri med pucken och ser två spelare kvar i Björklövens zon. Det är Rundqvist som är den som är sist kvar, men han är också inne i Färjestads zon. Där har han pucken och där lyfter han upp. Ny attack av Björklöven. Se om vi kan få till någon situation framför Pekka Lindmark. Björklöven laget byter spelare just nu. Ja, och Roger Johansson är klar. Han är inne på banan och spelar nu. Så det gjorde de bra igen. Färjestad. I boxplay. Varför heter det boxplay, Anders? Ja, nu ska vi titta på en kontring här först. Mikael Holmberg alldeles ensam med Veritalo. Räddar! Ja. Holmberg igen. Får en chans till. Och spelar Lyckner. Och Veritalo är där. Oj, oj, oj. Oj, oj, lite byta av Micke Holmberg. Undrar hur det här känns. Vilket byta av Veritalo då? Och skapa sådana chanser. Ser vi första här. Så här fort gick det väl in. Det råkar om baklänges. Micke Holmberg som skapar. Han skjuter egentligen i fel hörn. Han skjuter på Götes högra sida. Här ser vi styrningen på andra chansen. Där har han Lyckner framme. Har han som gjorde ett jättejobb på utvisningen i två omgångar, först tillsammans med Silver nummer 18 och sen tillsammans med Stefan Persson nummer 14. Han är något av en specialist på att döda utvisningar. Boxplay, det är för att man bildar en box, en fyrkant framför sitt eget mål när man är en man mindre på banan. Stefan Perssons kedja inne för Färjestad med Mikael Holmberg just som hade så fint läge framför Välitalo förut. Lite hög klubba där av Stefan Persson. Holmberg hämtar pucken. Persson igen. Och då har det pucken. Någonstans under spelarhögen och domaren blåser för blockering. Då
uppfinnaren. Har vi nämnt i namn, han heter alltså Ola Nässén, kommer från Norrtälje. Han har linjemän till sin hjälp också, Anders Ekhagen och Sven-Olof Lundström. Bägge från Linköping. Här är Ekhagen, så vet jag kan se. Ja. En av våra linjedomare i OS, mycket, mycket bra sådan. En av de bästa jag har sett. Rönnqvist mot Edlund, slutar med Färjestads puckinnehav. Edlund då igen. Vanodin. Laine smyger sig fram på kanten. En gång till, bättre lycka den här gången, så har han med sig Ingman där inne. En Edlund genomskådade passning. Tyckte att det var dags att stå ifrån sig med en icing. Lite andrum ville Hans Edlund ha på Björklövenlaget till den situationen. Och bara 5 minuter kvar av den första perioden. Här har ni Per Bäckman, befälhavaren i Färjestadbåset. Han gör alltså sin första säsong som tränare i Färjestad. För detta spelare själv, jag tror han gjorde över 200 matcher. Han spelade väl ofta tillsammans med en annan Färjestadstränare, Conny Evensson. Samma kedja. Olle Öst som tränare bland annat. Och bortgångne Arne Strömberg. Peter Andersson makar sig ut för att få skottläge när spelarna samlas i en klunga vid Bellitals högra stolpe. Rolle Johansson. Och Lyckner. Lyckner igen. Torbjörn Andersson för Björklöven. Lång puck som går knappt. Ja, nummer 4 i Färjestad är ju en gammal trotjänare, Harald Lyckner. Han gör sin sista match, skriver han i programmet. Jag hoppas att få avsluta sin session, sin karriär i Färjestad med ett mästerskap som Kent-Erik Andersson, gammal landslagsspelare, gjorde för ett par år sedan. Och Färjestad senast vann. 86. Spelande tränare i Norge här aktuellt för Harald Lyckners del nummer 4. Mikael Holmberg klappar till. Roger Hägglund tappar pucken till den andra 23an i Färjestad som är Mikael Holmberg. Micke Andersson. Går in med pucken utan att egentligen veta var den finns någonstans. Den här långa pucken ska gå ner till icing. Nej. Man får ett washout-tecken av domarna. Han fortsätter spela Lasse Karlsson. Och Leif Karlsson går hem. Färjestad har ju inga risker nu. I kraft av sin ledning så behöver man inte anstränga sig allt för mycket fram. Erik Laine får skott vinket så småningom, men den hamnar ändå på Peter Andersson som täcker bra. Ellingsen och Peter Andersson. Backsamarbete i Björklöven. Roger Johansson, nummer 10, backen i Färjestad som har haft en besvärlig säsong. Varit axelskadad stora delar av den. Men kommit igen på slutet och jag tycker det är en härlig talang. Vad tycker du? Mycket talangfull. Han är i Calgary Flames tror jag ut och jagar honom.
Så är det med alla talanger. Det är ju så med talangerna. Vi tappar dem tidigare och tidigare tyvärr. Vi vill gärna se dem i svensk ishockey så länge som möjligt. Från Troja kom han, Roger Johansson, för ett par säsonger sedan. Och ersatte ju en annan talang som försvann till NHL, Fredrik Olausson. Växelspelar med Ulf Andersson. Och så blir det då en offside-avlåsning. Det är några spelare som har varit väldigt pigga i det här slutspelet. Och jag tänker på Johan Törnqvist i Björklöven. Tobin Andersson tycker jag har varit stark hela tiden. Hade han lite otur senast upp i Umeå. I Färjestadslaget är det just Roger Johansson och Peter Andersson naturligtvis. Och några av de här spelarna som har varit skadade tidigare under säsongen. De har fått en 5-6-7 veckors vila mitt i december, november. Kommer de tillbaka nu och är ganska pigga, väldigt pigga på att spela ishockey. De känner inte att det är slutet av april. Och Roger Johansson är en av de spelarna. Så har vi det lysande undantaget till Thomas Rönnqvist som håller på att spela Canada Cup och allting sedan i augusti. Ja, det känner 87. Knappt 2 minuter kvar nu av den första perioden. Och ni som gillar fotboll ska inte resa direkt efter paussignalen, för det kommer en Europacup-fotboll i paus. Den första pausen från semifinalspelet. Roger Hägglund. Micke Andersson, fräck och farlig, kanske också passning. En till. Pauna hinner den. Och får iväg skottet. Och Lindmark är nära att fastna i sitt eget nät. Dock till icing. 1 minut och 4 sekunder kvar att spela av den första perioden. Ja, håller nu Björklöven åtminstone lite värre än 1-0 i baken efter den här första perioden. Om de inte gör något i sista minuten förstås så skulle de behöva. Så får de nog tacka Göte Velit här och att de har kommit så lindrigt undan. För Färjestad har ju stått för det mesta och bästa av spelet under hela första perioden. Vi såg en tendens här, det sista bytet och där skridskoåkning och att trampa runt Färjestads backar som är lite orörliga kanske är modellen som de måste prova på. Och framförallt vinna mycket, mycket fler en mot en situationer. Hans Edlund har chans att göra det nu när han pekar mot Thomas Rönnqvist. Det är en typisk en mot en situation. Men Rönnqvist är svår på teckningarna. Ingen icing där inte. Edlund. Peter Andersson. Utifrån Färjestad som naturligtvis bara nu vill behålla ledningen när 30 sekunder lite drygt återstår av perioden. Nordin gör han med pucken. Edlund är stark. Och så Pekka. Och så kontring för Färjestad kanske vi hinner med då. Line till Rönnqvist. Line igen och han försökte hitta Ingman. Så är det bara 10 sekunder kvar av perioden. Pekka Lindmark till att Rönnqvist är alldeles fri. Rönnqvist till Ingman. Ingman till Peter Andersson. 2 sekunder kvar, där kom skottet och nu är perioden slut. Och det är 1-0 för Färjestad på Björklöven. Exakt samma resultat som i matchen i förrgår uppe i Umeå. Fast betydligt fler målchanser. Drömmen matchen hade i för sig Björklöven när de omdiskuterade pucken in i målet. Men Färjestad har ju skapat en hel del chanser. Björklöven är egentligen en riktig chans, den som Micke Andersson missade alldeles i början av matchen. Och Pekka gjorde en fenomenal räddning och en lite förvånad Micke Andersson kunde inte slå in den i tom bur i stort sett. Är det risk, tror du, att de får se lite vissna Björklöven? Att de redan nu deppar ihop? Eller tror du att Nej, jag tror att de
De kan mycket, mycket bättre än vad de har visat den här perioden. Det är några enstaka starka prestationer. En mycket stark av Göte Vel i talgmålet. Av backarna Peter Andersson som jag tycker man ska använda ännu mer på banan. De är 19. Då ska vi höra om Thomas Pettersson, vår intervjuare nere vid Rigside, har fått tag i någon att tala med. Ja, Per Bäckman, jag tycker att Färjestad har spelat bra den första perioden. Vad säger du? Ja, i det stora hela har det varit bra. Kanske lite för hirrigt i vissa perioder. Men i det stora hela ganska bra. Vad betyder det tidiga ledningsmålet som Staffan Lund gjorde efter 6 minuter? Ja, alltid viktigt att få första målet. Det har visats i de tidigare matcherna. Hur har ni resonerat egentligen inför den här matchen? Ja, försöka gå ut och spela som vi har gjort i de tidigare 3 matcherna. Försöka ta tag i spelet från början. Just nu är ni ju svenska mästare. Ja, men det är 40 minuter kvar. Tänker spelarna på det också, tror du? Nej, tror jag inte. Det hinner att hända mycket. Vad kommer du att säga till dem nu i pausvilan? Jag ska försöka lugna ner oss lite grann. Det var lite mycket över ambition i vissa moment. Thomas Rundqvist, återigen mycket bra. Ja, han är i bra form nu. Tack Per. Vi ska höra också med Rolf Jäger, Björklövens tränare. Vad säger du? Underläge efter en period? Ja, jag tycker trots det har vi gjort en hyfsad period. Målet tillkom ju till utvisning så att, och det var synd, det var viktigt för oss att hålla nollan, men jag tycker vi har jobbat vidare bra efter utvisningen av målet. Tycker ni att ni gör en bättre period idag jämfört med första perioden hemma i tisdag? Ja, jag tycker det har varit mera rakt på idag, va? Fast det är inte, det finns saker att förbättra. Vad kommer du att säga till dina spelare i pausen? Ja, att förbättra vissa detaljer som vi pratade om före matchen här, så att jag har hoppet kvar, definitivt. Tack Rolf, och därmed över till Anders och Agne i hytten. Vi ser då om Björklöven kommer ut med förbättring av de detaljer som Rolf Jäger tänkte på. Nu ska vi njuta av fotboll, ni som gör det. Det blir bilder från samtliga 6 semifinaler i de 3 europeiska cuperna. 14-5. Ja, nu har ju Björklöven spelat lite medvetet defensivt den här perioden, men det har varit ett klart grepp från Färjestads sida. Och framförallt tycker man har varit bra på att vinna alla närkamper. Man har vunnit mycket tekningar, man har klart plus där, man vinner också sargspelet. Och kan de vända på den biten, att vinna en mot en, så kan man mycket väl spela defensiv modell och hoppas på att man får bra kontraattacker från Björklöven. Några har ju varit starka i spelet i Björklöven. Göte mycket, mycket bra i målet. Peter Andersson nummer 19 som man också börjar använda mer och mer. Johan Törnqvist av forward framförallt. Det är några som jag tycker borde lyfta upp sig ännu lite till av de tunga namnen. Vi vet att de kan bättre. Micke Andersson nu skulle kanske ta tag lite mer i spelet. Han var ju bra rappare uppe i Umeå senaste matchen. Det är en sån här nyckelspelare som Björklöven måste ha igång. Kanske också Matti Pauna. Nu får vi igång den andra perioden. Rundqvist-formationen för Färjestad. Hans Edlund center i Björklövens första femma. Leif Karlsson, långskott. Stötsar fram framför kassen utan att Välitalo riktigt observerar det. Och så kommer en Icepuck. Ja, det återstår att se då om Björklöven fortsätter med den relativt defensiva taktiken eller om laget istället satsar, för att logiskt att döma så är det ju en satsning från Björklövens sida framåt för att göra mål som fordras, eller som är enda chansen. Ja, måste lyfta upp spelet lite mer och få med defensiva spelet, inte få ner det i egen zon utan få en vändning ifrån egen blå linje och kontringsspela därifrån. Och använda, man har många bra skridskoåkare i Björklöven som kan trampa runt Färjestads backar. Ulf Andersson tappar pucken, men där är Patrik Höglund med hjälp av Torbjörn Andersson. Där är Edlund, fightas med Håkan Nordin.
Och Lund får inte ut pucken. Där är Torbjörn Andersson och där är Edlund. Där är Ulf Andersson. Per Edlund. Micke Andersson. Staffan Lund i en Färjestad kontring har Mikael Holmberg på andra kanten. Leif Karlsson. Det var djärvt gjort. Men den djärve har stöd av Lyckan ibland. Det är Färjestad som går till attack. Lyckan. Leif Karlsson. Jätteläge för Robbie Johansson. Magnus Gustafsson ska jag säga. 20 och inte nummer 10. Christiansen. Rena yxslaget. För att få ut pucken. Magnus Gustafsson. Silver. Som spelar idag alltså. Nummer 18 i Färjestad. Trots besvär med ljumskarna. Färjestad backen. Ingman och Leine. Nordin. Peter Andersson. Det är press nu när den här kedjan är inne. Persson som center mellan Line och Ingman. Betyder det att Rönnqvist Montro har råkat ut för någonting? Ja, någonting har råkat ut för. Han sitter i båset här och... Line i bak! Erki Line, som jag förebrådde, inte hade gjort så många mål i den här SM-finalen. Ser till att han befäster ryktet som skyttekung. Ger Färjestad 2-0 efter 3:40 i den andra perioden. Här tappar Björklundespelarna helt positionerna i egen zon. Här försöker då Göte spela ut pucken. Då ser vi det inte bara Göte som kommer ur läget, sen är hela kedjan borta. Och en spelare bakom målet, det är två stycken och bara Färjestadspelare. Här har vi då Janne Ingman. Han får dålig hjälp här i Göte. Han får både spela back och målvakt. Och är det så att pucken möjligen styrs in i mål? Nej, Erki Line. Det är Peter Andersson. Jan Ingman som får assists. Passningar till målet. Om man för snäll i spelet i egen zon, Björklöven. Där var man återigen alla en mot en lägen i Färjestadslaget. Och fick röra om ordentligt. Man hade mycket, många positionsförflyttningar. Här ser vi Micke Andersson och Göte Velitalo. Ser han inte lite nedstämd ut, Micke Andersson? Ja, men det är ju nästan hela matchen är kvar. Det är ju två, en period och det har gått 3:40 i andra perioden. Så det kan hända mycket. Man ska naturligtvis se lite nedstämd ut efter ett baklängesmål. Tycker inga hockeyspelare om. Men... tycker jag att det ser ut som om den här matchen får samma mönster som den förra tisdags. Och den har också samma resultat. Det blir 2-0 till Färjestad i den andra perioden. Och så sysslar man med någonting på isen här som jag inte riktigt förstår. Därför att det är uppehåll i spelet just nu. Man har kommit in någonting på isen. Jag undrar vad som hänt med Thomas Rönnqvist. Eftersom han inte har spelat. Vi kanske så småningom kan få något besked av Thomas Pettersson där nere. Jag kan tänka mig så kan det antingen vara någonting med skridskor om det inte är någonting som händer. Han fick en smäll i första perioden nere i spelet 4-5. Om det har hänt någonting. Och Stefan Persson spelar center i den här kedjan också. Tillsammans med Staffan Lund och Mikael Holmberg.
Granlund. Persson kommer inte loss från Micke Anderssons uppvaktning. Holmberg är där och får med sig pucken. Och så Mikael Andersson. Slarvigt till Stefan Persson. Slarvigt spel överhuvudtaget nu, offside. Avblåsning. Ledning för Färjestad, och den här killen Roger Johansson som jag talat om förut är på väg mot sitt första SM-tecken. Annars har de flesta spelarna i Färjestad ett SM-tecken, en del av dem har till och med två. Har vi Ryckners kedja inne med Silver och Magnus Gustafsson vid sidan av. Vi hör nu att Thomas Rönnqvist är inne i omklädningsrummet och tejpar sin fot, men uppgifterna säger också att han kommer att spela vidare. Vi får väl se. Matchen lider. Just nu Färjestad utan sin stora spelare Thomas Rönnqvist alltså. Magnus Åkerlund till Patrik Höglund. Kom igen, bra fint. Som man tar sig in i zon på, så får Pekka arbeta, som man inte har gjort så där skräckligt många gånger. Innan matchen är nu, återblom igen. Pekka, som håller pucken för säkerhets skull. Inga risker inte, där nere. Pekka Lindmark var med och tog Färjestads SM 86, men han var inte med 81. Då var det en annan målvakt som hade huvudrollen, finländaren Lassila. Färjestad har haft bra målvakter genom åren. Ofta är det ett måste för att nå en SM-final att målvakten, det är så pass jämna matcher, så det är ofta målvaktsspelet som blir lite tunga på vågen. Och i förra årets SM-finalserie, det var ju Göte Velet här och en av de stora vinnarna. Då hade ju i och för sig Björklöven ett på pappret starkare lag. Jag tycker det är imponerande starkt där Björklöven och med alla spelarförlusterna den förra säsongen var med och spelade efter finalspel. Absolut. Ellingsen försöker hålla pucken kvar i Färjestads zon. Den är fortfarande utanför. Edlund heller lyckas få in den. Pekka Edström gör det. Skott kommer och Pekka är där. Pekka Edström. Ellingsen. Erki Laine, 2-0-skytten. Och Leif Karlsson. Stefan Persson hittar pucken. Han som sprätter ner den till Väletalo. Peter Andersson i full karriär. Stöter på Staffan Lund. Stefan Persson, en av de mindre kända spelarna i Färjestad. Oerhört nyttig. Nummer 14 i det röda Färjestadlaget. Mikael Andersson, luktig på tennis. Harald Lyckner lämnar över till Håkan Nordin. Som egentligen bara slår ifrån sig. Och så är det Pauna. Och Pekka Lindmark, lugnt och säkert med klockan. Nej. Thomas Rönnqvist tillbaka, hans fot tycks vara tejpad och det är därför publiken jublar nu. Och det är klart att det är naturligtvis bra att de inte behöver spela med bara två centrar, även om både Stefan Persson och Karla Lyckner är duktiga. Så Thomas Rönnqvist har varit kanske den bästa utespelaren i den här SM-serien, den bästa finalserien, så att han behövs. Men det är klart som du sa tidigare att man måste
berömma Björklöven som har tagit sig till SM-final trots att de tappade då 9-10 spelare bland de fem landslagsmän. Ja, det är fantastiskt att de har tagit sig hit. De har haft många uddamålsvinster, 3 i sudden death här i slutspelet. Båda mot Modo. Och så den första matchen nu mot Färjestad. Och det är inte slut den här matchen än. Den är absolut inte slut. Det har inte gått halva än. Ulf Andersson. För Björklöven. Och Magnus Gustafsson ut ur sol. Peter Andersson. Peter Andersson igen. Kanske den bästa back vi har i landet just nu. Konkurrens då naturligtvis med killen som fick guldhjälmen innan match. Anders Elderbrink. Kristiansen får hjälp av Pauno att ta sig förbi Harald Lyckner och Pauno har pucken. Igen. Och det är Roger Hägglund som får iväg det där skottet som besvärar Pekka Lindmarken av. Lite mer aggressivitet från Björklöven. Tog mer initiativ, vågade hålla pucken i anfallszon. Och det var, Pekka såg faktiskt knappt det här skottet. Han såg nästan förvånad ut när han fick den på sig. Här ser vi skottet, han vet inte var den är riktigt. Det är en stark kanske. När man på är lite stark i närkantsspelet. Och det är ett måste för Björklöven för att komma in och ta tag i det här och kunna vända matchen. Då såg vi också att Färjestad hade bytt ut Claes-Henrik Silver och tagit in Daniel Rydmark nummer 17 i ett byte här. Silver kan väl knappast hålla hela matchen, han har ju problem med sina ljumskar. Inga ändringar ännu i Björklöven så här långt. Jag såg på den här nykomponerade kedjan med Micke Andersson och Pauna, 2 centrar alltså. Tillsammans med Kristiansen, Norman. De som är inne just nu. Chans för Björklöven. Och Mikael Andersson som stal pucken. Och det är Staffan Lund som befinner sig offside när han får den pucken. Staffan Lund. Som precis som en annan Färjestadspelare, en veteran som vi talat om alldeles nyss, Harald Lyckner, kommer från Mariestad. Kommer Samuelsson gör det också, men han är skadad sedan en tid tillbaka. Ja, vi har talat om skador här. Det är ju så att både Tommy Samuelsson och Mats Lust och Mattias Andersson, 3 Färjestadbackar, är skadade. Björklöven har Rolf Berglund, backen, och Tore Ökvist, målspottare, borta på grund av skador. Törnqvist. Peter Andersson, skott mot mål mot Pekka, och så är det returmöjlighet framför Pekka Lindmark. Det var Ulf Andersson som hade den möjligheten. Denna Andersson anfaller, Peter. Törnqvist bakom kassen. Lyckner ut och så. Halva matchen exakt har gått nu. 2-0 till Färjestad. Och jag tror jag är ganska övertygad om att Björklund har gått ner på 2 femmor.
och körde alltså hårt med sina tungarna. Micke Andersson, fyra backar har också gått ner till nu de senaste bytena. Och det är helt riktigt av Rolf Jäger att pressa lite mer must ur de bättre spelarna. Lindman kämpar för att få kvar pucken i zon. Lyckas inte i sitt uppsåt. Det är Christiansen istället. Har Pauna med sig. Ganska tuff passning där att få stopp på. Laine. Spelade Ingman som helst ville byta i den situationen. Hägglund istället för Björklöven. Och Rönnqvist. Missad brytning av Nordin ger Ulf Andersson chansen. Bra läge för Torbjörn Andersson, men Pekka Lindmark ser till att han inte får kontroll på pucken. Har bra ingripande nu av Pekka Lindmark. Där Björklöven faktiskt har skaffat sig tillfällen. Ja, man har ändrat sitt sätt att spela nu. Nu tar man en chans här för att komma närmare i målprotokollet. Få till en snabb reducering. Spela med två femmer. Lyfter upp spelet. Chansar lite mer. Klart det är risk för dem att de får ett till i egen kasse. Men okay, man måste göra mål för att vinna. Det är inte så mycket att välja på just nu. Stefan Persson. Peter Andersson. Pauna där ute. Hägglund i läge. Får han iväg skottet? Nej. Det är Färjestads Peter Andersson som slår ut pucken till Isaac. Verkar vara kontroll i Färjestads bås. Pelle Bäckman har situationen i sin hand. Alltså debuterande tränare i Färjestad. Det är så att vi har en debuterande tränare i Björklöven också. Ja. Han har varit i Björklöven några år som juniortränare och var hjälptränare till Linus Lindberg förra säsongen när Björklöven tog SM-guld. Bäckman kom ju till AIK 84 och det började med ett SM-guld. Vi får se hur det går nu. Jag tycker att det börjar lucka lite mål här för Björklöven. De kommer lite närmare nu, skapar situationer och sätter hårdare press på Björklöven, Färjestad i deras zon. Nu är Per Edlund inne tillsammans med Micke Andersson och Matti Pauna som spelar lite oftare. Björklund hade förlorat spelare sen förra säsongen. Det var ju inga dåliga spelare. LG Pettersson, Mikael Hjelm, Patrik Sundström, Ulf Dahlén, Kalle Johansson och de här fem landslagsspelarna. Och det är klart att det måste sättas på. Stoppar sig Björklund med ett par norrmän som har varit duktiga. Det är Per Edlund som sträcker sig efter pucken i kamp med Roger Johansson. Micke Andersson är där. Roger Hägglund får hämta. Hägglund till Pauna. Offside. Så är det offside. Vi är inne för Björklöven tillsammans med Edlund. Och Ulf Andersson. Och Ulf Andersson, ja.
Det är Peter Andersson, backen, som ser sig omkring med fältherreblick. Hittar ingen ännu att spela, då tar han sig in i zon själv. Gör det bra. Skjuter också. Törnqvist. Räck med en framgångsrik passning till just Peter Andersson. Och den andra Peter Andersson som bryter passningen med handen. Färjestadbacken. Ingen icing. Edlund. Peter Andersson passar fel. Den slänger sig ner då och täcker skottet från Ulf Andersson. Och så läge för Mikael Andersson, men där är Pekka. Bra Björklöven tillfälle. Peter Andersson, lite vågad passning igen. Han behöver nog byta nu, han gör det också. Han är trött och kommer i de här misstagen. Och så hakas då en Björklöven-spelare. Det är Mikael Holmberg som hakar. Nej, det är Leine som hakar. Åker ut. Han åker direkt till utbildningspåset. Han visste vad det var frågan om. Ja, men jag tycker det är bra när de inte protesterar utan att de åker direkt ut. Okej, ibland kan man bli minst sagt arg när man åker ut naturligtvis. Man tycker alltid att det är fel av domaren, men det är klart att de flesta gånger har ju faktiskt domarna rätt. I det här fallet var det på något sätt ingen tvekan. Och det här är ett mycket, mycket bra läge för Björklöven att reducera, få kontakt i matchen igen. Få chansen nu. Nu har de varit inne och spelat rätt mycket, de här killarna här. Lasse Karlsson, Bullen Hägglund, Micke Andersson, Matti Pauna. Och då borde man kunna få till ett bättre powerplay-spel, 5-4 spel, än man har fått tidigare i den här seriematchen. Det är de som är på isen nu för Björklöven alltså. Ska vi se om de kan få hål på den här nollan som Färjestad har i boxplay. I spelet numerärt underläge alltså i finalspelet. Det rör sig om, det är olika uppgifter om hur många minuter det rör sig om. 90 minuter sägs det på en del håll. 74 har jag hört en annan siffra, men hur som helst, det är nästan, det är en dryg hel match som Färjestadspelarna har hållit nollan i numerärt underläge. Icing. 20 sekunder ytterligare där när domarna blåser för icing. Nu har Färjestad inne för att spela just detta fina boxplay då. Ja, det är Harald Lyckner naturligtvis och Stefan Persson, två oerhört skickliga spelare på just det här sättet att spela hockey. Om man använder de två, så använder man Thomas Rundqvist tillsammans med Janne Ingman, ett annat par. Sen är det en spelare till mycket bra i den här typen av spel, och det är då Claes-Henrik Silver, men han har utgått nu och ersatt av nummer 17, Daniel Rydmark. Den tror jag inte man kommer använda i spel 4-5. Han är för ung för sånt. Just kommit hem från junior igen. Christiansen in i zon. Tappar ut den direkt, kan bli till en kontring. Blir det också genom Lyckner som försöker ta sig förbi det där utrymmet som inte fanns mellan Lasse Karlsson och Sarg. Pauna istället. Ingen riktig organisation. Björklövens powerplay-spel så här långt. Mikael Andersson i alla fall in i zon till Törnqvist som skjuter. Bra passning över till Pauna. Fintade skott. Men Pauna i sin tur fick inte iväg skottet. Det är Pauna som har pucken. Och det är kritiskt framför Pekka Lindmark igen. Och pucken är någonstans där under. Men inte i mål. Man spelar man bättre i Björklöven. Vågar hålla pucken. Lasse Karlsson lite småfräck i blå linjen. Spelar igenom Färjestadboxen. Nu skapar den här chansen med skott, jag tror, från Bullen Hägglund. Du fick ett par dubbelchanser, ett par heta situationer. Och det är sådana lägen då kan en puck bara studsa in. Gå på en skridsko, slå på en klubba, en arm. Där har vi då Pekka. Han höll nollan senast. Och har gjort det hittills. 15:56 in i den andra perioden. Det är 30 sekunder kvar.
Björklöven att ordna ett mål på. Om man ska göra det i powerplay. Rätt överläge. Nu spelar man på att nummer 13, Hasse Edlund, ska få skott. Han står längst till höger. Han syns inte i bild just nu. Ulf Andersson som gör teckningen för Björklöven. Och han ska då helst vinna den. Men han har en svår motståndare. Så han får vara lite fräck här, Ulf Andersson, och få både sig själv och Thomas Rönnqvist utbyta. Ja, det blir till Peter Andersson och till Edlund, som du sa, och pucken i mål! Det är reducering för Björklöven. Ja, precis, det är Ulf Anderssons starka teckning som bäddar för det. Och sen går pucken bak till Peter Andersson och över till Hasse Edlund och skott. Och nu har man kontakt. Och är det Törnqvist som snitsar in? Vi ska se här. Då ser vi pucken snabbt över till Hasse Edlund som har ett mycket, mycket bra skott. Sen är jag tror det är Törnqvist som stöter in pucken. Och Ulf Andersson sätter då press på Pekka och är där samtidigt som pucken kommer fram. Nummer 26. Visst är det Johan Törnqvist. Speciell målskytte mot Färjestad. Kallar honom det. 16-0-1. Och matchen har fått ett helt nytt intresse. 2-1. Johan Törnqvist. Se vad det här innebär i spelhänseende också. Mikael Andersson skaffar genast Björklöven ett nytt anfall. Och så kan det bli en kontring genom Leine. Har Pauna mot sig. Stannar upp och spelar Peter Andersson. Mycket bra Färjestad tillfälle. Flygande kontring. Det här kanske gör gott åt matchen. Roger Hägglund skjuter. Pekka Lindmark håller pucken. Ja, det är en lyftning som Björklund har gjort sen de toppade upp laget och började belasta vissa spelare lite mer. Fyra backar använder alltså Peter Andersson, Lasse Karlsson, Bullen Hägglund, Tobbe Andersson hårt. Och sen kör lite extra då med typ Micke Andersson, Matti Pauna, Johan Törnqvist och så vidare. De som är på alerten, de som har potentialen, Hasse Edlund. Och det är ju riktigt, de kanske blir för försiktiga, Färjestad backar ner och nu hade man dessutom en utvisning på sig. Förr eller senare brukar en sån här nolla spricka och det brukar inte hålla hela vägen. Och nu är det ju match. I högsta grad. Hans Edlund försöker vinna teckningen över Stefan Persson, men det är Roger Johansson som tar puck. Puck att åka på för Mikael Holmberg och han hinner. Men det är också här. Ska det vara. Bara 3 minuter kvar av den andra perioden. Och det var väl så att Björklövens reduceringsmål kom i rätt läge. Nu har man större delen av sista perioden på sig att åstadkomma någonting. Men det behövs alltså en kvittering och det behövs ett segermål för Björklöven som alltså ska åstadkomma en femte match. Det gäller för det räcker för Färjestad att vinna den här matchen. Så är situationen när Mikael Holmberg kommer loss. Och väl i tal och rädda. Torbjörn Andersson. Lille backen som ofta kommer smygande offensivt. Törnqvist, målskytten nyss. Hägglund. Kämpa skriker publiken och det är just vad som händer i Sargörnan där borta. Spelaren kämpar. Och river och sliter. Lasse Karlsson. Lite olyckligt skottförsök. Kunde blivit en farlig Färjestadskontring. Det blir så ibland när backar skjuter. Oförsiktigt. Micke Andersson. Nordin får inte undan pucken. Det är blockerat. Mindre än 2 minuter kvar av period.
Det är Micke Andersson. Och hans kedja som är kvar på isen. Fauna och Per Edlund. Kompletterar Mikael Andersson. I det här läget så gör ju Pelle Bäckman så också att han minskar ner antalet spelare han med, så att de använder ungefär lika många. Pelle Bäckman, tränaren i Färjestad alltså. Micke Andersson. Och Peter Andersson, det är många Anderssöner på banan. Lasse Karlsson till Mikael Andersson. Försöker Lasse Karlsson släppa pucken lite fräckt. Rundqvist. Ideell med Edlund. Peter Edlund. Och Matti Pauna helt plötsligt fri med Pekka. Och jag tror Pekka får den på arm. Han tar den upp på axeln på armen, ja. Och det är en jättechans. Lasse Karlsson. Och Pekka Lindmark igen. Jag ser, nu börjar bli lite tröttare i huvuden i Färjestad också. Då kommer de här chanserna, men det var en härlig attack också av Matti Pauna. Rakt emellan Färjestadsbacken och samtidigt får han passningen och trampar till lite extra. Nu är strålande räddning av Pekka också. Här ser vi hur Matti Pauna kommer trampande in. Så skjuter han nu väldigt kvickt i skär. Lite stör det, men jag tror skottet blir lurigt. Den tar på översidan av armen då på Pekka. Och så är vi flippucken som går in och styrs utav, jag tror det är Per Edlund som styr den, nummer 29. Just nu är det alltså Pekka Lindmark och de två målvakterna som får arbeta hårdast. Ingen tvekan om det. Peter Andersson hämtar. Så ser man att Per Bäckman använder de defensivt starkaste spelarna. Han både Lyckte och Stefan Persson in och låter Micke Holmberg, nummer 23, vila resten av perioden skulle jag tro. Resten av perioden, det är bara 15 sekunder det. Hans Edlund går upp till ett möjligen ett skottläge för Björklöven. Ja, nej. Skjut nu då. Om du ska få utdelning, då blir det offside-avblåsning istället. 5 sekunder kvar av perioden. Och 1 för Färjestad. Den här perioden utvecklades då efter 2-0, så trodde man att Färjestad skulle ha bra kontroll på matchen. Men efter det så gjorde Rolf Jäger enda rätta. Han toppade upp laget stenhårt. Och så lyfte man över och började spela anfallshockey istället för bara defensivt och hoppas på kontringar. Och då har det varit en del farliga chanser nere hos Pekka Lindmark. Man skapar tryck och det kanske till och med varit 2-2 nu. Samtidigt har då Färjestad inte skapat någon riktig chans. Det var en som Erik Holmberg hade på en fin passning från Staffan Lund och Velit Hallet fick göra en bra räddning. Så annars har det varit mycket Björklöv för sista 10 minuterna och det är en helt öppen affär det här inför sista perioden. Som vi alldeles strax höll jag på att säga, men efter paus ska starta. Först ska vi ner, vi ska ha sportnytt så småningom, men först ska vi ner till ringside och få en intervju igen. Vi är inte riktigt klara där nere, men det ska bli en intervju tror jag med ja, nu är det klart där nere, då får vi själva se vem som intervjuas. Claes-Henrik Silver, Björklöven verkar vara på gång. Ja, de sista 15 minuterna nu i andra har de pressat oss tillbaka väldigt faktiskt. Hur ska det gå tror du? Ja, vi får väl hoppas att vi vinner. Det finns väl inga annat alternativ, men vi får nog rycka upp oss nu inför sista, annars blir det nog problem tror jag. Vad är det som har gått snett som du ser det? Ja, vi kommer nog inte upp tillräckligt fort på dem. Så de får den här mellanrummen mellan våra backar och våra forward. Så där kommer passningar, där kommer de upp hela tiden. Så sen är inte du heller med längre. Nej, men
Nu har jag en liten gymskada och när jag inte kan ta i 100% så är det ingen idé att den är med, utan det är bättre än någon annan som kan ta i ordentligt med. Du sträckte dig i Umeå i förrgår och försökte i alla fall vara med i början av matchen. Ja, men då kände jag att det var omöjligt alltså. Men nu har jag tejpat ordentligt och det gick väl bra första perioden, men jag kände att det bara blev värre och värre, så det var ingen idé tycker jag. Är du färdigspelat i Färjestad också? Lägger du av eller fortsätter du? Du har spelat 12 säsonger, tror jag. Ja, jag har ett år till i alla fall. Där får vi se vad det blir sen. Då var du med och vunnit guld även 81-86. Ja. Och du ska... inför upplagorna? Ja, det är väldigt svårt. Det är väldigt svårt. Det är så små marginaler mellan lagarna tycker jag, så att det är ungefär lika bra tycker jag. Målet som Pekka släppte in, såg det otagbart ut efter det? Nej, jag tittade inte då. Jag såg inte. Du tror att det går innerst inne? Det är en period kvar. Ni leder med 2-1 och är fortfarande svenska mästare. Ja, jag tror alltså att grabbarna nu går in och tar tag i det här och startar upp lite bättre nu och vi håller ända ut. Vad händer efter den här säsongen? Det pratas väldigt mycket om att många spelare ska sluta i Färjestad. Ja, det enda som är klart är väl att Harald slutar och går till Norge. Sen blir det ju alltid en massa rykten varenda vår så här. Och vad som är sant och inte sant, det vet jag faktiskt inte. Vi får se, vi får avvakta den här matchen och därmed ska vi lämna över till studion i Stockholm. Och i studion är... Men vi ska titta på hur de här två målen i den andra perioden egentligen kom till. Började med att Färjestad tog ledningen med 2-0. Ja, det är Göte som ska slå ut pucken och han når inte riktigt. Man tappar alla positioner här. Kilaine suger upp pucken. Och ganska kvick på att vända om och se då att Göte inte är i balans. Han hinner aldrig komma riktigt rätt. Och dessutom så ser det att det är till och med en Björklöven-spelare som ligger ovanför alla fem Färjestad-spelarna i det läget. Och, det, och två man som går på skytten. Här gör Uffe Andersson det som inte så många ofta gör. Vinner en tekning mot Thomas Rönnqvist. Tillbaks till Peter Andersson. Över till Hasse Edlund. Och det var ju hela modellen på uppställningen. Ett skott. Uffe Andersson är framme och stör Pekka och Johan Törnqvist stöter in pucken. Och det, man blir så glad som tränare när man ser en sån här uppställning, en sån här intränad grej gå hem. Speciellt som du förutsade det så förstår jag att du blir glad. Ja, men att, ja, det är därför man tränar de här fasta situationerna. Det är så med frisparkar i fotboll och frikast i handboll och allting. Det, det, motsvarande situation är en tekning i ishockey. Och det var ju en väldig förändring matchen fick efter... faktiskt efter Färjestads 2-0 mål. Då ändrade man spelsätt helt och hållet i Björklöven. Gick ifrån det defensiva. Började använda de spelarna med den största potentialen. Typ Micke Andersson som plötsligt har börjat få tag i spelet och styra och ställa. Fyra backar. Och har vänt på karaktärerna matchen. Så nu får vi se om Färjestad kan ta tillbaka det här initiativet. Det var 15-5 i skott till Björklöven i den andra perioden. Som alltså vände Färjestads överläge från första perioden. Nu är vi alldeles strax där i den tredje. Och ska också bli intressant att se om det kan straffa sig för Färjestads backar. Som har spelat mycket. Här har vi en Björklövenback, Torbjörn Andersson, som spelar in pucken framför mål. Man hade lite svårare Färjestads backar att stå upp och möta upp i blålinjen. Backade gärna hem, tjuvade lite för att inte komma på mellanhand. Bra skott. Törnqvist som sköt. Det är Edlund som ligger vid pucken. Om vi tittar på det så i början av matchen så mötte alltså Färjestads backar upp mellan rödlinjen, alltså mittlinjen och sin egen blå linje. Nu när Björklövenspelarna kommer då tittar de lite och sen tar de några tjuvsteg och släpper linjen för att hinna ner först om pucken slås in i zon. Nu har de åkt in med pucken och utnyttjat det här lite bättre i Björklöven. Plus att man naturligtvis är alertare, tar mer initiativ. Det är intressant att se, nästa mål är ju oerhört viktigt om det nu blir nästa mål. Staffan Lund, Mikael Holmberg till en Färjestadskontring. Peter Andersson, backen är det som ensam åker upp. Christiansen ut med pucken. Micke Andersson. Som alltid ser sig för innan han slår en passning. Sällan passar han fel, men den här gången missar han pucken till Stefan Persson.
Staffan Lund och Väli Talo. Peter Andersson. Lätt byte för Väli Talo som bara böjer sig ner och plockar upp den. Pucken. We are the champs, sjunger publiken. Och menar kanske då Färjestad, men de senaste mästarna, det var ju i alla fall Björklöven som alltså vann i fjol. Året dessförinnan var det Färjestad. Så där mycket publik har vi i Färjestads ishall, drygt 5000. Jag vet inte hur många som är tillresta från Umeå, men inte särskilt många. Edlund. Mycket fin puck fram till det Törnqvist som åker. Ja. Roger Johansson får omkull sin Björklöven forward. Ganska tufft sätt. Leif Karlsson kan inte hindra den pucken. Björklöven har ett tryck. Och Magnus Gustafsson som slog ut pucken. Alf Andersson. Igen. Tappar pucken. Laine får inte med sig i den sista dragningen. När han precis ska åka ifrån allt vad Björklund försvarar det helt. Hägglund först. I Pauna. Micke Andersson. Och Laine har Ingman bakom sig. Serverar honom. Men Lasse Karlsson. Genomskådare list. Micke Andersson. En lite för hög puck. Att styra. Svårare att styra på tennis. Fint, Mikael Andersson ensam med Pekka Lindmark och pucken i mål! Ja, det är en härlig passning av Lasse Karlsson när Färjestad inte tror att det här är någon målchans längre. Då kom en liten flip från Lasse Karlsson och Färjestad-spelarna har inte räckt till. Det fanns inte tillräckligt många spelare kvar helt enkelt. De hade fastnat borta vid sargen. Där ser vi Micke som hinner titta upp och så väntar nu Pekka som stod kvar. Det är inneburen den här gången, inte gick ut och mötte. Här ser vi att man byter samtidigt och då har man fått bort den spelare för man trodde situationen var klar på Färjestads spel. Det var Laine som hade otur att tappa pucken vid sargen. Efter 3 minuter och 5 sekunder i den sista perioden, ja sista ska vi inte säga. Vi ska säga den tredje perioden, då är ställningen 2-2. Förstår sig det här resultatet så får vi uppleva sudden death. Och där kan det bli ytterligare perioder spelade. Ja, nu är det intressant. Ja, verkligen. De här nästan på förhand besegrade Björklöven kunna lyfta sig så långt att de åstadkommer en femte match. Som i så fall spelas uppe i Umeå. Ja, det är oerhört starkt om de kommer tillbaka nu. De har kommit tillbaka i matchen. Den är ju som vi sa redan efter andra perioden. Det är en helt öppen affär. Och nu fortsätter man att spela sitt eget spel lite mer i Björklöven. Och det är ett konfunderat Färjestad för tillfället. Jag vet inte riktigt hur man ska göra. Det är svårt också när man har haft ett sätt att spela. Man har spelat dominerat spel och så vänder spelet helt plötsligt. Sen ska man försöka vända på spelet tillbaks en gång till. Det är mycket, mycket svårt under match. Leif Karlsson. Dålig passning ut från zon. Lite tur har Färjestad där genom Staffan Lund. Mikael Holmberg. Peter Edström. Över sargkanten.
hur de här två lagen tog sig till den här finalen. Färjestad slog ut Leksand i två matcher. I tre matcher ska jag säga, fordras en tredje avgörande. Och sedan AIK i semifinalen i två matcher. Björklöven vann över HV71. Två raka segrar och också Modo två raka segrar. Men där behövdes det sudden death båda gångerna innan Björklöven kunde avgöra. Så är det avlåst för offside. Och finalmatcherna hittills har alltså slutat med 6-5 seger för Björklöven i den första uppe i Umeå. Också där sudden death. Färjestad vann den andra med 6-2. Och också den tredje med 3-0 där uppe i Umeå. Och det här är nu 2-2 in i den tredje perioden. Andersson, långskott. Kristiansen går i vägen till Mikael Andersson och Kristiansen styr. Strax utanför. Pucken sprätts lite hit och dit när Peter Andersson, Färjestadbacken, tar tag i den. Fintar skott för att gå runt Lasse Karlsson. Och så är det väldigt Hallo som blockerar. Ja, matcherna blir öppnare nu. Det händer saker i båda målen. Och samtidigt är det lite misstag mellan valven. Jag tycker att Färjestadsbackarna ska nog avstå att åka upp med pucken. Det har varit många såna här långa rörser. Både Leffe Karlsson nummer 8 och Peter Andersson. Och framåt är det lätt att orka, men att hålla positionen i defensiven kan vara arbetsamt. Rundqvists kedja inne nu för Färjestad. Med Ingman och Laine. Så har domaren synpunkter på teckningsuppställningen. Det är Leif Karlsson som tar hand om pucken. Björklöven har Edlund, Törnqvist och Ulf Andersson inne som forwards. Roger Johansson, Färjestadbacken, som anfaller. Rundqvist sparkar in pucken i zon och då är ett par Färjestadspelare också. Thomas Rundqvist som har varit huvudorsaken till att Färjestad vann de två senaste matcherna. Var alltså inne i omklädningsrummet och plåstrades om. Och det är möjligt att Thomas Rundqvist har en viss känning av den skadan. Det här är ett farligt skott som Pekka måste anstränga sig på. Ja, Thomas har inte dominerat lika mycket sen i andra perioden banan när han var inne. Inte tagit tag i plocken. Det verkar som att han är lite irriterad. Och han fick säkert en smäll då i första perioden. Han fick en spelare över sig. Samma med spel nummer ett underläge. Det är alltså på väg att hända. Det som ibland händer i sport och det som man ofta ibland händer i hockey. Speciellt i hockey just. Ett dödsdömt lag reser sig. Vinner en match som inte många tror att de ska vinna. Mikael Lindmark och Lasse Karlsson skott. Ingen icing på den pucken. Gratis chans för Håkan Nordin i mål! Oj, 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 såg du vilken puck? Ja, det var kallad lite slumpens skörda för att från början trodde nog många att det skulle bli en icing. Så gjorde man vår shout, alltså likade avvärjande. Och så kom Håkan Nordin. Helt plötsligt, det var ingen som tänkte på att han i huvudtaget skulle få den pucken. Och han gör det mycket bra, han tiltar ner och skjuter nisare bort i hörnet. Det blir ju trångt. Han är duktig på avslutningar, den här backen, Håkan Nordin. Jag har sett honom göra flera fräcka avslutningar i stil med den här. Där han alltså sträcker ut klubban och petar in pucken vid bortre stolpen. 3-2 till Färjestad som är i ledningen igen.
6 minuter och en sekund in på den tredje perioden. Vad betyder det här för Björklöven? Orkar de mobilisera kraft och fighteranda och vilja tillräckligt för att vända på också den här ledningen? Ja, det är helt omöjligt, men det är klart att det är en liten knäck för när man hämtar upp det 0-2 till 2-2 och hade ett visst grepp om matchen. Det här var ju en puck som slog ända långt där från Färjestads zon. Och sen tyckte man då att det kanske skulle vara en icing här. Här ser vi Thomas Öntqvist, tror jag. Ja, förlåt. Ingman är det. Han hade problemet låg förra matchen. Och ända ner och lite slumpbart att få Färjestad den chansen. Det är mycket vaket, mycket rappt av Håkan och Bin att uppfatta den. Och Björklöven igen. Ulf Andersson som kastar sig för att nå pucken och gör väl det också. Det blir ingen icing av det. Leif Karlsson. Roger Johansson. Hans Edlund som stoppar pucken med handen. Det är Johan Törnqvist som går till attack på sitt knixiga sätt. Ofta effektiva. Så lyfter Färjestad pucken till Nicing. Kanske. Nej, Leif Karlsson är först. Men nere vid sargkanten och så ramlar han och så är han borta. När Björklöven kontrar. Genom en back, Torbjörn Andersson. Som får stopp där genom att åka på Färjestadsbacken Peter Andersson vid blå linje. Attipan. Christiansen, norrmannen, som ibland har väldigt bra, fin fart på skridskorna. Kontring för Färjestad, två mot en situation. Thomas Rönnqvist har med sig Laine som skjuter i mål! Ja, det är mycket grann spelat. Man tog den här chansen på en kontring nu när en av Björklund är backad, att det var Bullen Hägglund. Kom för djupt ner i zon utan att man hade kontroll på pucken. Man chansspelade lite i anfallszon. Här ser vi Thomas Rönnqvist som har varit lite anonym ett tag. Perfekt passning till målkrången Lärke Laine. Och då sitter den högt upp. Man hinner inte med sidens förflyttning där från Götevedet. Det var faktiskt en 3-mot-1 situation som Färjestad skapade här. Och det var lite för heta på gröten upp i anfallszon. Det börjar faktiskt med att man ger bort pucken bakom Pekka Lindmarks mål. Och spelar då bort i stort sett hela sidan. Han ser nöjd ut, Erkki Laine, som gör sitt andra mål för kvällen. Ger Färjestad ledningen med 4-2 när 7 minuter och 30 sekunder har spelats av den tredje perioden. Och detta undrar jag om Björklöven reser sig ifrån. Jag undrar det. Ja, det är tveksamt. Då ska de ha ett väldigt kvickt nu. Så ska de ha ett kvickt mål nu, ja. Här var man ju som sagt väldigt sugna på att få ett snabbt kvitteringsmål. Hade från början en bra uppställning och tappade bort 4 spelare i anfallszon. Det är ganska typiskt att huvudarna inte hänger med. Blir lite trötta. En lång serie matcher. Alla med mycket nerver, man får inte vila sig i någon match. Roger Johansson på egen hand förbi allihopa utom Veritall. Där till Karlsson. Matar fram Holmberg som försöker hoppa runt. Men Peter Andersson har kontroll på situationen. Nordin och Lyckner och Lund med sig. Försöker skjuta själv den gången. Micke Andersson, en sån där rak puck i djupled avsedd för Per Edlund. Ja, nummer 17, Daniel Rydmark i Färjestad åker ut för en fasthållning på Per Edlund och den är väldigt klar för att han håller fast Björklund och spelar igenom hela mittzon. Micke Andersson försöker nå honom med en lång puck. Och då har ju då Björklöven en chans att knappa in 2-målsförsprånget.
genom att få spelare tillfälle att spela in i det överläge. 8 minuter och 29 sekunder in på den tredje perioden. Daniel Rydmark sitter alltså utvisad i Färjestad. Förra gången man fick kontakt med matchen, första målet, det var just vid 0-2 underläge när man utnyttjade för första gången under SM-serien ett numerärt överläge. Och nu har man i stort sett samma läge. Och då satt Erkki Laine utvisad. Sen dess har ju han rehabiliterat sig genom att göra sitt andra mål. Det som betyder 4-2. Eller Bäckmans ordning. Chans att ta sitt andra guld som tränare. Var med i två SM-finaler för Färjestad 76-77. Då blev det förlust mot Brynäs båda gångerna för Färjestad. Stefan Persson i en fin aktion. Och nu spelar Lövenspelarna och med snusdoser också. Bra skott där, men det var med pucken. Men nere på isen vid teckningscirkeln ligger en snusdosa som Roger Hägglund slog till med klubban. Den där ska nog förpassas av isen så fort som möjligt, för det kan vara farligt. Hägglund. Kristiansen. Så är det då boxplay av Färjestad och puck ut ur zon. Där slår Roger Hägglund iväg den där snusdosan igen. Men det är ingen som av domarna som har sett den. Lindmark stoppar. Ut ur zon. Andersson till Ulf Andersson. En Fedlund ut på kanten. Till Gunnar Andersson. Det blir just inga tillfällen för Björklöven. Till Gunnar Andersson till Ulf. Och så skottchans då, nej, till Edlund. Och så är Rydmark på banan igen. Och Thomas Rönnqvist har pucken. Flippar över den till, ja, till offside. Och kan Rydmark. Han spelade Färjestad bra i det här numerära underläget. De fick inte till det här riktiga positionsspelet. Med lugn och ro. I 5-4 från Björklövens sida. Det berodde mycket på rörlighet, bra skridskoåkning. Jag stötte i rätt läge på Björklövens spelarna. Sen är man lite trött nu från båda lagen. Det är svårt att hålla igång pucken och det är lättare att försvara. Jag kan meddela alla som inte har sett den där snusdosan som jag talade om att den är förpassad av isen. Här har ni publiken som börjar vädra. Det är guldmedaljer för Färjestadlaget. 10 minuter och 38 sekunder. Har spelats alltså mindre än halva sista perioden kvar. Roger Hägglund. Fin passning av Pauna fram till Kristiansen som inte får skott tillfället. Pauna igen till Lasse Karlsson som har ett bra skott. Stefan Persson. Staffan Lund som tar med sig pucken med handen. Allt för uppseendeväckande och det blir avblåsning. Ja, de här två lagen möttes ju i SM-finalen i fjol och då vann Björklöven. På ungefär samma sätt som Färjestad är på väg att göra med 3-1. Också exakt samma förlopp i matcher egentligen. Färjestad vann då första matchen hemma och Björklöven andra hemma. Och så vann Björklöven i Karlstad i den tredje, precis som Färjestad gjorde i Umeå förra matchen. Sen hade man en riktigt klang och jubelföreställning i 6-1 och spelade man ut för fullt. Och det är en helt
att det är ett annat typ av lag. De här två lagen har ju framförallt försvarsstyrka, men det Björklöven som vann SM förra året hade förutom mycket bra försvar också. Väldigt fina anfallsspelare. De här är väl bra de också, men inte naturligtvis i fem landslagsspelare vi pratar om. Det är lite märklig hockeysäsong kan man tycka med Djurgårdens oerhörda dominans i seriespelet, där de bland annat klippte till det lag som är på väg att ta SM-titeln med, jag tror, 13-0 i en match här i Karlstad Ishall. Och sen kommer de inte till slutspelet, eller till, de kommer ju till slutspelet, men de kommer inte vidare efter kvartsfinal. Nej, de fick en svacka efter OS, och vad det berodde på det kan, det är svårt att svara på, det kan väl bara Djurgården själv göra, spelarna och tränarna där. Kom in i en trend där man förlorar, så kanske det var olyckligt, vad vet jag, men att få ett derbymatch mot AIK, då finns, det gäller liksom inga ordentliga lagar när det gäller bästa och sämsta lag. Ulf Andersson får in pucken i Färjestad stol. Till Pekka Lindmark och Leif Karlsson. Svår puck där, om det nu var en passning. Det är naturligtvis icing av blåsning på det. Klarar Färjestad av att hålla den här ledningen matchen ut, så blir det alltså ett mästerskap. Det blir det tredje för Karlstad-laget. 81-86 har vi sagt tidigare vann Färjestad, men har alltså varit i final tidigare. 76 och 77 förlorade Färjestad mot Brynäs. 83 förlorade Färjestad mot Djurgården. Och så då 87 i fjol mot Björklöven. Björklöven var i final mot, förutom på fjolåret när de vann mot AIK 82. Och förlorade. Och då var just den här Pelle Bäckman som är tränare i Färjestad nu. Tränare för AIK. Nej, det var inte alls det. Ja, Dan Hobel. Var det Dan Hobel? Vann AIK i den femte avgörande matchen i Skandinavien. Det var aldrig målet. Det var 84 som Pelle Bäckman var tränare. Så ska det vara. Man kan inte slå dig på fingrarna när det gäller AIKs SM-vinster. Det är omöjligt. Lasse Karlsson. Var där. Får en kram av Magnus Gustafsson. Johan Törnqvist till Mikael Andersson, och Törnqvist garvar. Jag hoppar jämfört i sin kasse och tycker att det kanske är lite för lojt spel nu i försvaret. Men framåt går det ju undan när Stefan Persson sätter fart. Staffan Lund. Snabbt, rappt skott. Och Välitalo står iväg. Ja, Björklöven spelar lite irriterade nu på att domaren inte visar ut Daniel Rydmark nummer 17. Han håller fast Peter Anderssons klubban när han ska ta pucken och åka därifrån. Och och faktiskt ge Peter Andersson lite rätt där, för han hade inte chans att få loss klubban. Men domaren bedömde som att den satt fast under armen bara på Daniel Rydmark. Men jag tror i och för sig, det är små marginaler det här. Det kan inte säga att domaren gör rätt eller fel. Det är hans sätt att bedöma situationen. Och det går ofta väldigt fort. En ishockeyklubba är ibland ett långt och otympligt föremål att få med sig i täta situationer. Det finns otaliga sätt att haka upp den. Jag tycker de har hållit humöret väldigt bra i båda lagen under hela SM-spelet. Kan gärna bli lite irriterat. Hans Edlund, gammal ärrad Björklöven-kämpe. Vi talar om att Lyckner slutar i Färjestad. De har kontringsläge här genom Staffan Lund. Den där pucken blockerar väl där ett tag. Vi talar om att Lyckner slutar i Färjestad. Det är väl troligen så att en del Björklöven-spelare slutar också. Jag vet ju att
både Rolf Hägglund som är skadad just nu och Torbjörn Andersson funderade på att sluta inför den här säsongen. Ja, det stämmer. De skulle lägga av men stannade kvar då så många spelare lämnade klubben. Asedon har varit mycket bra idag. Han har ju spelat varannat byte sen i början av andra perioden. Just han och nummer 15 och Andersson. Det är det ena paret som man har kört konstant och där har man också kört i tredje perioden med Johan Törnqvist nummer 26 hela tiden. Och sen har man använt Matti Paun och Micke Andersson hela tiden varje gång, men med olika ytterforward på ena kanten. Här är just Ulf Andersson. Peter Andersson. Torbjörn Andersson och Peter Andersson igen. Och åker två spelare ut, Johan Törnqvist och Roger Johansson. Johan Törnqvist irriterad för fasthållning. Han är naturligtvis lite irriterad för att han ligger under. Ja, det måste kännas irriterande. Ja, när man har hämtat upp 0-2 och sen har egentligen ganska bra tag i matchen och en puck som är långt över hela banan även om det är från Färjestads zon och så blir det en målchans och Håkan Nordin utnyttjas så föredömligt. Han gör det så snyggt. Det är klart man blir besviken. Här skjuter Roger Andersson in pucken och släpper ner pucken. Man tittar långt och ser syset i det bild. Klart långt till höger om Pekka. Den duellen mellan Törnqvist och Johansson som slutar i utvisningsbåset. Fyra spelare, utespelare vill säga, mot fyra alltså i två minuter framåt. Så är det Rönnqvist som har saker att säga, domaren är sen. Och jag vet inte riktigt vad som är problemet. Nedsläpp ska det bli så småningom, men det finns folk som har saker att säga. Det gäller alltså föremål som kastas in, typ den här snusdosan som jag talade om förut, som alltså inte var ensam på isen utan har kommit fler föremål och det är det publiken och det var det Thomas Rönnqvist också var framme hos spiken för att be honom vädja om. Publiken har fått att bli sådana dumheter. Håkan Nordin som gjorde det där viktiga 3-2 målet för Färjestad. Laine som gjorde det viktiga 4-2 målet. Nordin och styrning kunde det ha blivit genom Thomas Rönnqvist. Nordin till Laine och hjälper dämpningen och som skjuter mål. Tre mål har han gjort nu, Erki Laine. Här matchvinnare, det är slut nu. Och det var kanske lite uppgivet innan också för de orkar inte ta tag i spelet en gång till. En glad väldigt Pelle Bäckman. Vi ser Håkan Nordin. Han kommer mot Bullen Hägglund och hans styrka är hans snabba rappa skott och det går undan. Det är svårt att ta de här för det går kvickt det här skottet och det är precision. Och här hinner han ladda också i lugn och ro. Och det är klart, gör man tre mål i nästan final. Det luktar det matchvinnare i lång väg. 14 minuter, 44 sekunder. När Erki Laine slår till för tredje gången. Jag satt ju och anklagade honom för att inte göra mål innan han gjorde första. Nu har han gjort tre. Nu ska han inte ha några förberedelser längre. Det är alltså drygt 5 minuter kvar av den här SM-finalen. Den fjärde matchen mellan Björklöven som är gäster här i Karlstad och Färjestad. Och den är, som du sa Anders, avgjord. Det finns ingenting som tyder på att Björklöven skulle orka resa sig från det här tremålsunderläget. Nu spelar Färjestad för att hålla på.
Nej, det är rätt naturligt. Man får då göra 3-2, 4-2. Mycket, mycket kort mellanrum. Och sen hittar man naturligtvis direkt tillbaka till sitt eget spel. Samtidigt som Björklöven mattas. Fick väl hjälp till sin riktiga chans när man fick spela numerärt överläge i mitten av sista perioden. Kunde inte utnyttja det, och sen dess har de gått ner, ner och ner. Och det är väldigt, väldigt naturligt. Jag tycker de har gjort mycket, mycket bra säsong. Björklöven har ju egentligen varit den stora sensationen som har nått ända hit fram. Sen att de kanske inte har räckt ända fram, det är väl inte mycket ord om. Det ska de inte, egentligen inte göra. Bra prestation också av tränaren Rolf Jäger, som alltså fick ta detta Björklöven-lag som tappade så många spelare. Men som har lyckats rekonstruera det på ett mycket bra sätt. Är det chans för Hägglund, Roger Hägglund, och så får han en smäll i sitt avslutningsarbete av en Färjestadspelare, så att denna Färjestadspelare ska bli utvisad. Ja, det är Leffe Karlsson nummer 8 som hakar upp bollen Hägglund och kommer bli utvisad. Nu är det irriterat där, för att mellan det bollen Hägglund och Roger Johansson. Det lägger sig säkert ganska kvickt. Ja, det borde göra det nu eftersom det inte finns särskilt mycket att strida om. Men klart, spelarna är trötta och då förstoras saker och ting ganska lätt. Leif Karlsson ska placera sig i utvisningsbåset. För det han gör där får Roger Hägglund på fall. 16 minuter jämnt har vi spelat då. Mycket starkt av Färjestad också att göra en bra första period. Ökar snabbt till 2-0 i början av Adda. Och sen får man den här anstången emot sig och tappar egentligen sitt eget spel. Och sen när man får ett par chanser, man hade faktiskt inte många chanser förrän de här tredje och fjärde målet kom. Då hittar man tillbaka, och det är ju styrkan i Färjestad. Man är så gedigna, man är så välutbildad, man är så kunniga. Bra tränare, bra kultur inom klubben. Lägger grunden till det sättet att spela som man har. Nu händer någonting, Anders. Nu tar man en chans i Björklöven. Man tar ut sin målvakt, vill spela 6-4. Det är 4 minuter kvar. Och det är rätt. Sätter allt på ett kort för att få en reducering här. Och komma, ha en liten chans att hoppa tillbaka och komma tillbaka i matchen. Och det är mycket riktigt gjort i nästa final. Det är verkligen vinna eller försvinna. Man använder nu Hasse Edlund igen i... som pointman, de ska kalla det för, som sist i post för skott. Längst ner i bild till vänster. Nummer 13 där. Så har man Lasse Karlsson på den andra sidan som också är en mycket stark skytt. Vad är det mer för Björklöven spelare inne? Vi har Micke Andersson som ska teka. Man har två tekare inne. Micke Andersson, Uffe Andersson. Micke Andersson och Uffe Andersson. Micke vinner tekningen, lite knappt lycknade där, och han petar ut pucken. Ingen målvakt alltså, ser ni där i Björklövens mål. Väldigt Hallå är ute i avbytarbåset. När Hägglund går till land. Och får in pucken i zon. Men den är strax ute igen. Uffe Andersson in med den till Törnqvist. Peter Andersson, Stefan Persson får ut den igen. Lasse Karlsson då. Johan Törnqvist. Och Pekka Lindmark spelar pucken rätt i gapet på en Björklöven-spelare som står in på hålet. Pucken i mål. Ulf Andersson. Ja, det är Pekkas mål helt och hållet, och det han var för säker i spelet runt kassen, men det här kan ju inte fälla. Ja, det är 3 minuter kvar och 2 mål, det är i alla fall betydligt större chans. Vilken assist, titta här nu. Pekka Lindberg bakom sin kasse till Ulf Andersson. Sådana där målchanser kan man inte missa. Nej, det är ju slarvigt att Pekka Lindmark att göra det. Han vill spela ut pucken i zon, och han kan lika gärna lämna det till en utespelare. Och... tror du att han såg det öppna målet på andra sidan? Nej, jag tror bara vill ha ut en zon, för då det får ju Björklöven spela och börja om. Det är klart, 3 minuter, 2 mål. Det brukar kunna gå fort i ishockey. Kanske inte ska avsluta matchen riktigt där. Så man tar en timeout nu i Färjestad. Ulf Andersson målskytt alltså. Reducering till 5-3.
3 minuter och 4 sekunder återstår när Rolf Jäger i gul väst har den här överläggningen med sina spelare. Vad ska han göra nu då? Tror du att han kan tänka sig att nej, det är klart att Evertal kommer in nu. Ja, men så fort det blir ett nedsläpp ner i Björklöven, så, eller förlåt, Färjestad zon, då kommer man chansa. Man hade ju bra kontroll på det här 4-6 spelet i Färjestad. Har han lyckt, det gjorde ett jättejobb, tog ut pucken ett par gånger i Stefan Persson. Och egentligen hade inte Björklöven fått någon som helst ordning på sitt powerplay. Man har alltså spelat i 56 sekunder utan att skapa någonting. Och då är det klart lite försmedligt. Men det är ju vaket. Ja, det var ett annorlunda mål. Så där, sådana mål ser man inte ofta. Men det ger ju lite liv åt den här matchen i de sista minuterna. Som alltså inte blir de sista om Björklöven skulle kunna åstadkomma något ytterligare mål. Ja, nu är Välitalo ute igen. Ja, man tog vanteckningen och då stack Välitalo direkt. Leif Karlsson. Uffe Andersson, ja, det är Törnqvist och där är Uffe Andersson och där är Thomas Rundqvist. Sitter åt sig pucken, nu har han ganska mycket kontroll, kan han skjuta mot mål, han lyfter den till Ingman. Red line offside. Och klockan tickar på 17:28. Och Björklövens kasse är fortfarande tom. Ja, nu har man täckningen nere i Färjestads zon och självklart måste man spela på att ha ett numerärt överläge genom att ta ut sin målvakt. Tvåmålsledning fortfarande för Färjestad alltså. Har man två bra tekare inne, man har Hasse Edlund som alternativ till Micke Andersson om du skulle byta där. Micke vinner teckningen, men det är Färjestad genom Lyckner som får ut pucken ur zon. Lasse Karlsson hämtar. Stefan Persson in i zon igen, i Björklövens zon alltså. Och så Peter Andersson som har jätteläge och chans att göra mål och gör det också! Och avgör definitivt matchen. Det är 6-3. Ja, det är inte mycket att säga om. Det är mål helt enkelt. Och en av det här Färjestads stora kämpar som har spelat varannat byte nu i 4 matcher. Och det är kul när en sån kille får punktera om de ska göra det. Det är väl nästan stolpe in. Men det är ändå riktigt av Björklund att ta den här chansen. Men det är snyggt av Färjestad. Och det är en spelare nu som har varit inne på banan de sista 8-10 minuterna och gjort ett jättejobb. Förutom den här Peter Andersson som gör målet, det är Harald Lyckner. Den gamla kämpen Harald Lyckner. Han spelar nu när Färjestad har gått ner på 2. Femmer spelar han med mycket, mycket på banan. Ja, det är roligt, kul. Mycket kul. Han glimrar inte, det syns inte så mycket, men han är en underbar spelare och har ett lag. Ger allt i allt. Vinner tekningar. Och han var med och störde den här gången också, så Peter Andersson kunde kliva fram. Vaket gjort och slå in i tom kassa. Och nu är Göte Välitalo tillbaka i Björklöven-kassen. Det är 6-3 och det är alldeles strax 2 minuter kvar bara att spela. Nu har Björklöven givit upp den här matchen på allvar. Även om vi fortsätter spela de sekunder som återstår. Och en avvaktad utvisning också på en Björklöven-spelare. En minut och 45 sekunder återstår i matchen och jag tror det är Micke Andersson som åker ut för hakning. Ja, det är Micke Andersson och Mikael Andersson kommer inte att spela mer i den här SM-finalen. Tack ska du ha, Mikael, du har gjort det bra. En jättefin säsong. Han och en av de här som har varit med och spelat ända sedan tidigt i höstas. Peter Andersson är en annan. Lasse Karlsson. Rundqvist. Rundqvist. Pekka Lindmark. Norra. Att de orkar, det är bra gjort. Erkki Laine har ju varit med också. Genom att han spelade i finska landslaget. Ja, inte Kanada Cup då? Nej, inte Kanada Cup. Jag tänker på OS närmast. En minut och 45 sekunder kvar alltså. När
Hans Edlund vinner teckningen till Johan Törnqvist. Rickard Lindmark, vad ska han hitta på den här gången? Ja, det blir till Peter Andersson. Så det är Peter Andersson som spelar Pekka. Peter Andersson igen. Lyfter in den lite slarvigt och har Lund åkt offside. En minut och 16 sekunder återstår. Peter Andersson, backen som Färjestad tog från Örebro. Liksom Mikael Holmberg, 23. Två spelare som har vuxit in så där successivt som man gör i Färjestad BK. Färjestad bollklubb betyder det faktiskt. Ja, det är starkt av Färjestad. Man har haft en motig säsong. Det har varit tungt för Pelle Bäckman som tränare. Naturligtvis som ny tränare av Färjestad. Här ska man bara vara i topp i serien och man ska vara med och kriga om SM-finaler. Det, man är ju en, sen Elitser kom till så är det, jag tror man leder den maratontabellen. Och så har man nu successivt repat upp så i slutspelet har man ju vuxit hela tiden. Man förlorade första matchen i och för sig mot Leksand. Första matchen i serien mot Björklöven och sen har man då vunnit resten. Och spelar bättre och bättre i stort sett för varje match som går. Trots att man har mycket starka spelare borta även nu så gör man ett oerhört starkt intryck. Och klockan tickar och publikjublet ökar. Nu sjunger publiken i Färjestad ishall. Det är 30 sekunder kvar. Färjestad leder med 6 mål mot 3. Det kan bli ytterligare ett mål när Magnus Gustafsson missar skottet och får hjälp av Rydmark. Och nu står publiken upp framför vår hytt och vi har svårt att följa, får nöja oss med tv-bilden. De sista sekunderna, det är 15 kvar. När Leif Karlsson är det som har pucken, går till attack. Och det är det sista som händer i den här matchen. Nu ser vi ingenting för publiken. Det är 4-3-2-1-0. Där är matchen slut och Färjestad vinner de svenska mästerskapstitlarna till 1988 års ishockey SM. Och det är, tycker vi härifrån, välförtjänt. 3-1 i matchsegrar över Björklöven. Och här kommer nu guldhjälmarna på de rödklädda Färjestadsspelarna. Flera av dem har, som jag sa tidigare, SM-tecken. En del har två, både från 81-86, men till exempel Roger Johansson tar sitt första SM. Daniel Rydmark tar också sitt första SM. Och nu kommer de snart att få av Rickard Fagerlund, som är svenska ishockeyförbundets ordförande, SM-buckland som ett tecken på sin välförtjänta seger. Ja, mycket starkt av Färjestad, det har vi sagt tidigare. Man vinner naturligtvis på att man har ett bra lag. Man har bra spelare på de väldigt viktiga platserna, centerplatserna. Thomas Rundqvist, Stefan Persson, Harald Lykter. Man har mycket stabila backar och de backarna kanske landet som är bäst i att styra spel om man ser i något lag. Bäst att hålla pucken. Och så en målvakt, en riktig matchvinnare i målet. Han hade väl en mindre lyckad dag i förlustmatchen med 6-5 första matchen här i slutet. Men sen dess har han gjort en tabbe, tror jag. Det var den vi fick se här när Björklöven gjorde sitt tredje mål. Mycket komplett ishockeylag i en klubb som också är mycket framgångsrikt i sitt sätt att jobba metodiskt och målmedvetet med Kjell Glennert Olös. Tränare som kommer från den här kulturen, den här miljön, Conny Elensson. Pelle Bäckman nu och så vidare. Björklöven är också mycket stabil förening som ofta är med i de här sammanhangen och har ett bra lag. Starka backar där också, har tappat en del tunga spelare. Men har gjort en fantastisk säsong. Jag förstår inte att de har hamnat där och det är mycket, mycket duktigt gjort av det här laget. Alltså det är bra också för klubben Färjestad bollklubb som firar 55-årsjubileum i år och gör detta med att vinna svenska mästerskapet. Nu händer det som jag förutspådde alldeles nyss. Kan Fagerlund titta på klockan. Väntar på spelarna som gratuleras av sina supportrar. Tredje gången alltså som Färjestad erövrar den där bucklan.
Nu får de väl lite vila då, Thomas Rönnqvist och kompani, men inte så mycket. Brukar inte bli så för hockeyspelarna. Jag tror säkert att Gustafsson som Thomas Rönnqvist, han måste helt enkelt få vila upp sig mentalt och så vidare. Komma bort ifrån ishockeyn för att kanske någon månad. Rickard Faglund till kaptenen Thomas Rönnqvist. Som har en stor del i triumfen. En gedigen spelare. Allround-spelare som är oerhört duktig defensivt, men också, och det har han visat speciellt i SM-finalerna, kan göra mål. Och där hör man för Färjestad, och så ska vi ha intervjuer också. Ja, Per Bäckman, ett stort grattis till SM-guldet. Tack så mycket. Vad känner du så här just nu? Ja, det såg väldigt mörkt ut när de gick upp till 2-2. Jag tyckte vi var lite ur matchen. 3-2, det kom som en skänk från ovan. Det har ju varit lite si och så under säsongen för Färjestad, men du har lyckats stoppa laget lagom till, ja, när det gäller. Hur går sånt till egentligen? Det är svårt att ha formtopp under 9 månader. Det har varit en otroligt lång säsong och vi hade flyt att hitta våran form lagom till kvartsfinalerna. Är du extra press på det, tycker du, när du kom från AIK, första årstränare i Färjestad? Ja, det är klart. Man är inte speciellt taktiskt smart när man väljer att träna Färjestad. Det är ju bara final som räknas. Men nu känns det ganska bra. Varför är Färjestad Sveriges bästa lag, som du ser det? Det är för att det här laget har spelat ihop i många år. De känner varandra. Plus att vi har 3 jämna 5-or. Vet du egentligen hur många spelare du får behålla till nästa säsong? Nej, det vet jag inte, utan det spekuleras ju otroligt mycket nu, utan det får vi väl se så småningom. Vi ska få upp ett lag då med, hoppas jag. Tack Per, och grattis än en gång. Tack. Pekka Lindmark. Ja, Pekka, grattis får vi säga. Ja, tack så mycket. Det var nära att du höll på att hålla nollan även i den här finalmatchen. Ja, men det är oväsentligt. Bara det är huvudsaken att vi vinner. Och det såg lite otäckt ut när de gick upp till 2-2, men det var starkt att komma tillbaka. Det måste väl kännas speciellt roligt för dig också nu när du har spelat din sista match på Färjestad och ja, i den här hallen. Ja, verkligen. Det är bättre slut kunde man väl inte göra. Kände du något speciellt inför den här matchen? Ja, men det är ju alltid när det är finalen så är det något speciellt. Och man hade ju hoppats innan att vi skulle få avgöra på hemmaplan, och det lyckades för mig. Det är helt underbart. Vilket spel tycker du? Ja, jag är skaplig nu. Det är synd jag gav dem ett mål, men jag försökte få göra ett mål framåt faktiskt. Ska vi ställa den obligatoriska frågan också till dig, Pekka. Var hamnar du någonstans nästa säsong? Det vet jag faktiskt inte ännu. Jag får ta ställning till det de kommande veckorna. Du har sagt efter SM-finalen. Ja, men det är ju efter nu, men som sagt, just nu vet jag inte alls någonting. Blir det Sverige eller blir det utomlands? Det kan jag inte svara på. Hur ska du fira det här? Nej, jag vet inte. Det är väl, vi har väl säkert någon bankett eller någonting nu efteråt. Hur värdesätter du den här segern? Du var med även för 86. Personligen tycker jag väl att 86 var roliga, va? Men det är helt underbart att vinna nu också. Tack, Pekka. Ja, det var det man kunde gissa, att den här luringen Pekka Lindmark försökte göra mål i andra kastet när han spelade fram Ulf Andersson till reduceringsmålet för Björklöven till 5-3. Grattis säger vi till Pekka och till alla Färjestads spelare i sina guldhjälmar. Och så tittar vi på ett av målen, det som betyder 5-2 och som betyder också Erki Laines mål. Hjälten ska vi kalla honom så, hans tredje mål. Färjestad bollklubb, svenska mästare i ishockey 1988. Kom igen.